i reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. En kopp te på morgonen är det bästa man kan börja med. Jag och Candy sitter och vi sitter i våran lilla japanska trädgård skulle jag vilja säga, men det är inte riktigt en trädgård, men vårt lilla japanska rum och chilla lite. Jag undrar om du behöver du mat. Jag tror vi gör så här. Vi tar och ger dig lite mat. Du får lite te också. Gud, det där är varmt. Akta, Candy. Ta det lugnt. Vi behöver fixa, ge Candy lite mat också. Jag undrar vad vi kan ge för någonting. Vad har vi någonting? Oh, vi har pizza. Candy, du kan få den här om du vill. Feed, vad har vi det där? Här har du pizza, Candy. Det kommer bli så himla gott för dig att äta pizza. Jag vet inte om man ska ge en unicornpizza. Jag vet inte ens vad man ska ge en unicorn om man ska... Va? Helt ärligt. Vad har de för typ av diet? Äter de typ som hästar? Typ hö och havre, morötter? Nej, jag vet inte. Eller så kanske de äter bara godis. Det är kanske därför de har den färgen de har. Jag såg också att vi ska till skolan med Candy. Så jag tänker att vi kommer... Sätt oss i våran bil, våran fina, fina bubbla. Åh, den är så fin, jag älskar den. Våran flower power bubbla och åka till skolan. Nu ska vi se, du behöver lära dig en massa grejer. Ursäkta? Det är någon som kör på oss här. Jag tänker att vi åker ner till stan. Oj, vad mycket folk det är här. Ursäkta. Jag ska försöka komma förbi här. Ursäkta. Okej, vi stannar där. Candy. Titta, det är en till tjej som har en unicorn. Gud, vad fint. Hörru, Candy, vi ska till skolan, jag vet. Vänta, det är någon som... cool unicorn skriver den här. Jag skriver väl, thank you. Oj, caps lock. Den här tjejen verkar vara jättegullig. Hon tyckte, vad har den för namn? Candy, skriver jag bara. Det är ju faktiskt Candy, heter ju Candy. Candy heter inte unicorn längre. Jag undrar om hon typ tycker om unicorns. Åh, vad coolt. Hur gammal är den? Jag vet inte hur gammal Candy är, om jag ska vara helt ärlig. Ett år. Hon älskar unicorn, skriver den här girl hippo. Nice. Ja, jag vet. Candy är så himla ung fortfarande. Hon är fortfarande en liten barn. Vad roligt att det är någon som inte skriver till en också när man väl spelar. Är det okej om jag får hålla det? Ja, visst. Sure. Varsågod, det är bara att hålla. Jag vet inte, hon kanske inte kan... måste jag typ trada om hon ska typ hålla... Om hon ska kunna hålla i Candy, måste jag kanske trada henne? Vi gör väl det då. Trade antar jag att man kanske gör. Jag är inte så jättevan med det här. Och så väljer jag väl Candy. Okej. Vänta bara på att vi ska acceptera. Det här känns lite konstigt om jag ska vara helt ärlig. Men ja, acceptera. Vi ska se då. Thank you. Ja, visst, sure. Testa håll Candy nu då. Visst är den söt? Visst är Candy söt? Vadå bye bye? Hallå? Nej, men det är min unicorn. Hon stack med Candy. Nu måste vi måste sätta oss i bilen. Vi måste sätta oss i bilen och köra efter henne. Vad kan hon ha tagit vägen?
Jag ser den där borta. Jag ser den där borta. Vi kör. Vi kör. Det här är så undligt tycker jag. Titta, nu är hon uppe på huset där. Vad tänker hon föra Candle någonstans? Ska vi in i skogen eller? Nu ser jag inte henne alls. Nu börjar jag bli lite orolig. Jag har hört om scammers. Oh, titta, där är hon. Jag har hört om scammers i Adopt Me. Och nu känns det som att vi verkligen har träffat på någon. Jag försökte bara vara snäll. Och om hon ville typ hålla i Candy. Ej! Och titta, titta. Nu landar hon här. Stopp! Nu, vi måste. Jag vill bara att hon ska leka, okej? Okay? Vad ska ni göra? Ska ni åka typ... Give back. Jag skriver... Ge tillbaka henne, för jag vill faktiskt ha tillbaka Candy. Jag vågar inte lita på den här tjejen längre. Och Candy verkar behöva duscha. Titta, Candy verkar inte nöjd alls. Okej. Titta, nu ser vi Candy ligger här. Och vi ska vänta på att vi ska acceptera henne. Det här kändes lite jobbigt faktiskt att hon... Typ bara flög iväg med Candy. Thank you. Hippo Girl skrev I'm sorry. Jag tror inte vi ska snacka mer med Hippo Girl. Utan jag skriver hej då. Kom nu Candy, vi ska till skolan. Vi har ju massa saker vi ska göra. Vi ska till skolan, du behöver duscha. Okej, nu vill du... Din bebis är bored. Nu ska vi åka till playground. Okej då, det kan vi faktiskt göra. Jag varit lite orolig där. Men klart ska vi leka lite, Candy. Vad ska vi göra mer då? Ska vi hoppa lite trampolin kanske? Alltså det är så himla högt. Man flyger här, jag fattar inte grejen med det här. Vi gör det här. Nice, bra gjort. Så duktig, Candy. Vi går igenom tänderna också. Vi gör det. Nice. Och så hoppar vi. Ah, så himla bra gjort. Gud vad du är duktig. Så duktig, Candy. Candy, ska vi försöka hoppa? Ska vi försöka gunga tillsammans? Gud vad härligt. Nej. Hoppa inte ner nu. Hoppa inte ner. Vi ska se. Försök hoppa upp här igen. Hoppa upp. Kom igen. Oj. Vem är det här? Det är någon som spelar någonting. Jag undrar var det kommer ifrån. Det lät så nice. Hörde ni ljudet? Det var någon som spelade trumpet, tror jag. Oj, Candy. Vi går in i babyshoppen och kollar om vi kan köpa någonting till dig. Bara för att... Det kändes så jobbigt och jag var lite så himla rädd över att du skulle försvinna ifrån mig, Candy. Jag var så himla rädd. Vad är det här? Babyformula. Skallra. Vad har vi mer? Du kanske vill ha en unicorn-skallra. Vi köper den, tycker jag. Och vi vill väl ha den i fin rosa färg. Titta. Inte den här så fin, Candy? Jag tycker den är så himla fin. Titta, och så skakar man. Ja. I alla fall, var försiktiga när ni tradar saker med folk i Adopt Me. För det finns många som inte vill ge tillbaka djur som du har tradat bort. Jag fick uppleva det idag. Hörrni, ha det så himla bra så syns vi i nästa video. Hej då!